vidare. Och vi är väldigt glada att välkomna Molly Eriksson till Åby. Vad gör du på Svensk Travsport, Molly? Jag är ungdomsansvarig. Och vad är det vi ska göra nu? Nu ska vi dela ut utmärkelsen Årets ledare 2019. Och du har en text och man får en hjälm. Och beskriver vad du ser framför dig just nu. Jag ser en väldigt fin nominering av en person som jobbar på travskolan i Mantorp. Hon beskrivs som en väldigt positiv person som har tagit mycket ansvar för travskolans utveckling. Hon hjälper också till i travklubben och åker runt och tävlar med massa elever och barn och ungdomar. Vem är den här personen? Det är Malin Lindström. Och Malin ska få alltså ta emot det här diplomet och hjälmen. Jajamän. Antar jag, om vi kan sätta på den och ge henne alltihop. Och du gråter. Ja. Vad betyder det här för dig? Massor. Bästa jobbet i världen. Vad gör ditt jobb till ett så underbart jobb? Oj, det är så tacksamt. Man får så mycket tillbaka. Jag ska inte fråga mer om det är sånt. Stort grattis i alla fall. Bra jobbat. Tack. Så vänder vi oss från Malin. För Molly, du har lite mer grejer att berätta om här idag. Ja, för under 2 dagar nu så har vi haft ungdomskonferens här på Åby. Och då har bland annat Ellen här som står bredvid mig deltagit. Och tillsammans med ungdomar från alla landets banor så har vi röstat fram en ny ungdomsrepresentant till styrelsen. Till Svensk Travsports styrelse? Det stämmer. Och valet föll på Ellen Karlsson här från Skellefteå. Så hon kommer axla det här ansvaret efter Hanna Eriksson som avgår från och med idag. Ja. Härligt! Ellen! Du ska alltså sätta fart på de gamla gubbarna och tantarna i STs styrelse? Ja, men det verkar ju så. Vad ska du ha för taktik? Ja, nej, men jag vet inte. Det känns bara så hedrande att bli vald, verkligen. Varför tycker du det är viktigt att det finns en ungdomsrepresentant med i styrelsen? Nej, men vi ungdomar, vi är ju travets framtid. Och då är det viktigt att vi får höra oss och synas och även vara med i styrelsearbetet och jobba därifrån. Kan du berätta lite mer om dig själv? Ja, Ellen Karlsson heter jag. Jag kommer från Skellefteå, 19 år gammal. Har hållit på med trav hela mitt liv och det är verkligen det bästa som finns. Vad är det viktigaste, tror du, för Svensk Travsports framtid? Men det är väl att försöka rekrytera mer ungdomar. Vi måste börja i en grund och det gäller att börja liksom och ha en tydlig struktur och se hur det löser sig därifrån. Stort lycka till med ditt framtida arbete och grattis till din plats. Tack så mycket. Och grattis även till Malin Lindström, alltså årets ledare 2019.